George, du bestämmer. Sitt med i båt. Det skulle jag inte. Var det inte 10,0? Var det så? Visst är det skönt? Hur kan man få att vi tar oss inte? Thank you.
coach, du bestämmer. Sitt med i båt. Var det inte 10,0 och så? Det är så skönt. Hur kan man få med att ta sig? Thank you.
Thank you.
Kom Robin! Okej. Vad ni gör för att hålla på tänken. Det måste ju vara hemmalag. Det var hemmalag. Ja, Thomas!
är klara. Ja, det sa du ju.
Thank you.
Thank you.
spela bollen i samma år och spela bollen och så där. Jag jobbar med.
Tack så mycket.
Thank you.
Thank you.
Det
Okay.
Thank you.
Thank you.
Ja, Tony! Vi ska alla kika. Ja, han är inte en dugg. Va? Inte en dugg. Jag tror det spänger oss. Vi spelar mod idag. Va? Vi spelar mod idag. Vad fan för? Man har sagt det så. Jag vet inte. Jag minns att mod var lördag och sånt. Ja, Thomas! Följ Thomas nu! Thank you.
laddad för matchen. Bra Henke! Bra Henke! Tre Henke. Det tror du. Thank you.
Thank you.
Bra Putte! Det var bra på ett tåg, men det är lite sent. Every day in the week. So. Hello. Hello. Är det Tony? Ja, ja, nej, upp då. Här kan ju inte med jag äter det. Okay.
inte söka så mycket stopp här. Det fan mig. Nu får vi tacka i hallen. Tacka stoppen. Latte, brukar ni vilja ha utskrift på vad heter på serien eller? Johan, va? Vill du ha utskrift på serien och räkna spärgen? Tack gärna. Ska vi se vart de är någonstans?